Det här filmklippet är inspelat tillsammans med männen och kvinnorna hos Närcons säkerhetsavdelning. Alla misstänkta är skyldiga tills motsatsen bevisats. Ja, då börjar vi då närma oss salen där vi har fått in här larmet då. Ja, titta här. Ja, ja, här är man. Ja, vad är det här nu? Situationen, den som sover in, han ska inte sova. Nej, nej, titta där, han kan ju brinna upp. Ja. Nej, han brinner inte. Hör du? Vill du mig? Ja, men du kan inte ligga här. Du kan börja brinna. Men inte du, det brinner ja, inte. Ja, men det är ju skitfarligt. Nej, inte än. Men tänk om du börjar brinna. Då brinner allting annat upp också. Här har vi inte gjort av trä. Jo. Det gör de gjort av plast. Ja, precis. Ja, just därför. Ja, han är ju då lite motvillig. Så därför tar vi det här berömda då poliskalsongreppet. Man lyfter tag lite så här. Jo. Övervåld! Man lyfter här. Släpp man här, kom! Ja, det är helt rätt. Så, sluta i motstånd. Det är motstånd! Sluta i motstånd då! Nej, sluta med motstånd! Nej, men sluta i motstånd! Det är motstånd! Motstånd! Ta bort kameran! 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 Ja, du. Det var väl lite dumt det där, va? För det är... Ja, men du kan inte sova där. Tänk om du börjar brinna. Men det var ingen som sov där. Nej, precis. Det finns en anledning till det. Det är att man kan börja brinna om man lever. Men hur då? Jo, men... Via eld. Det är fritt. Är det är fritt konvent. Nej, det är inte. Det är ingen som brinner här. Nej. Du kommer bli anklagad då för... Ursäkta. Ska du göra? Klippa i band? Ja. Klippa i band? Nej, det är inte. Klippa i band? Ska du klippa? Hör du. Så ja. Sluta med det. Du kommer bli anklagad. Rör mig inte. Du kommer bli anklagad. Vad ska jag göra? Klippa i band? Ska jag klippa det? Kanske jag. Nej! Kanske jag. Du är anklagad för allvarliga sovsalsöverträdelser. Som att sova i en sovsal. Take him away, boys. Varför fick han sitta och inte jag? Vad ska ni göra? Ska vi klippa i band eller? Ja. Återigen en dag som lagens långa arm. Hej och välkomna till Mitt i naturen. Vi befinner oss idag på ett konventsområde. Här finns det konventare. Vi ska se om vi kan få syn på några. Det är augusti och det är parningssäsong för konventarna. Kom med här. Jag anar några där borta. Vi måste närma oss mycket försiktigt. De är lättskrämda, särskilt för människor som inte har väldigt färgglatt hår och stora svärd i skumgummi. Det är sällan man stöter på konventare så här i det vilda idag. De är oftast ganska tama, de som finns. Så det är verkligen ett unikt tillfälle att få se några av Sveriges sista vilda konventare. Inte den vanliga tamrasen som man brukar kunna hitta vid bondgårdar och sånt där. Eller på uppgång. Så det här är riktiga konventare. Vilda. Ska vi se vad de gör. De håller på att plocka varandra, ser det ut som. Alltså en slags ritual för att bygga gemenskap inom gruppen. Och det är den som plockar har en lägre status än den som blir plockad hela tiden. Och de tar då så vägglöss och flatlöss och andra sådana här saker som konventare ofta får. För att de är inte särskilt renliga djur av dem, utan de har mycket parasiter och sjukdomar. Ska se. Ja, det ser ut som att en av dem i alla fall har drabbats av Lendai. Och det är en väldigt allvarlig konventsjukdom. Så vi ska vara ganska försiktiga. Den kan vara väldigt aggressiv om sjukdomen är långt gången. Nu ska vi se här. De har... Och det här är inte vilka konventare som helst. Det här är en ganska ny form. Det här är Conventus cosplayus, alltså cosplayarten av konventare.
Och just de här verkar vara en Hetalia underart. Något liknande. Vi ser det på de här stora granna dräkterna. De är som påfåglar ungefär. Det är som något flaggliknande där. Union Jack ser jag till exempel. Vi rör oss närmare. Vi kan höra deras rop här i bakgrunden. Det är en unik upplevelse. Som ni hör är de ganska livliga nu i bakgrunden här. De blir lite skrämda förut, men nu verkar de ha vant sig vid våra närvaro. Vi ska se om vi kan komma ännu lite närmare. Följ med här. Jag håller en låg profil för att verka ofarlig för konventarna. Om de verkar hotfulla kan man stöta ur sig olika ljud som de tycks uppskatta, som glom och kavaj. De reagerar inte lika bra på frack eller smoking. Men kavaj, just det, går bra. Någon form av initiationsritual tror jag att det är här. Och så sa han, it was fine! De håller på att... It was fine! Ja, de har fått tag i en kamera, ser det ut som. De tycker mycket om kameror. De håller på att... för eviga något... It was fine! Ögonblick här, vi ska se vad som händer. Nu samlar sig alla runt den gulklädda cosplayaren här och tittar på kamerabilderna. De kommer att spara många bilder som ser precis likadana ut. Det är en del av deras leverne att ha cirka 300-400 bilder på ett konvent kan det bli på samma motiv. De är ganska enkla varelser de här. Det är inte som elefanter som tycker om att måla olika saker, till exempel med sina snabbar, utan det här är väldigt, väldigt simpelt detta. De är ju egentligen en typ av gnagare, närmast släkt med lämlar faktiskt. Nu ska vi se vad de gör. Kolla hur de tar alla sina sneakbilder. Vi lyckades! Nu har de inte, nu ser vi, har kontakt. De ser, vi har, eftersom vi har kameran med oss är de fortfarande fortsatt fredliga. Ja. Vi ska se här vad som händer. De posar. Det ser ni. Det här är ett slags försvarsbeteende. De är lite stressade, men så då ställer de sig i en pose och hoppas att en eventuell predator då ska tro att de är döda eller någon form av staty. Men de har upptäckt via att vi inte utgör något hot utan fortsätter bara. Vi ska nu lämna dessa i fred och låta dem förbereda sig för den stora spanritualen. Tyvärr fanns det ju ingen hane här så vi kunde inte se själva ritualen. Då. Det är en väldigt vacker och annorlunda ritual som konventarna har. Det är något magiskt över det. Det är det. Ja, kom så går vi.